Ja, just det. Är ni vakter? Vet ni vart, vad heter det? Prinsessan Aurora är. Och vad heter det? Eleven och läraren. För jag kastade ju sån där ja, sövningsbomb. Så att de blev... Ja, de somnar ju, så att... Men jag vet inte hur de har lyckats flytt, så jag undrar bara vart de är. Jag undrar bara vart de är. Vet ni vart de är? Nej, okej. Men... Hopp. Så, nu är vi framme här. Så, prinsessan. Det måste ha varit jobbigt för dig när du var på deras skepp. Men nu är vi hemma i alla fall, och då ska vi ta och göra någon. Ska vi ta och kliva av skeppen nu och ja. Köra bara och åka hem. Så, prinsessan. Prinsessan, du är tillbaks. Japp. Har du hittat Filip? Ja, inte än, men jag tror att han kommer idag, tror jag. Vi håller på att förbereda inför balen, så... men behöver du något? Jag behöver en lampa som behöver vingar som är av glas. Och så en ros som... Och så glittrar en sol, och så ska du hänga upp rosor i fönstren, och så behöver du en röd matta, och måste du bjuda in de prinsessorna, och så ska du ta, och så kan du ta och fick säga till Filip att han får plocka blommor till mig. Okej. Det är som behövs, och så kan du fråga bagaren om den kan baga en tårta till balen. Som är med mig, Filip och jag. Då bjuder jag in de andra prinsessorna och deras partner. Ja. Så. Ja, men då fixar jag det. Så, jag kollade. Och just det, här i skolan jag släppte sövningsbomben på dem. Vad ligger det där? Evelyn Watson. Det måste ju... Är det lärarens namn? Jo, det måste det vara. Då kan vi ta reda på mer. Hörrni vakter, jag har hittat en sak. Jag tror att det kan vara en grej från läraren på skolan. Lägg den på skammen. Ska vi lägga den? Eller vi kan bara göra så här. Vi tar skannen hit så. Här ser man. Lärare i engelska. Hon är lärare där. Han har varit där i 3 år. Hon är 27 år också. Och det är... Ja. Hon heter Evelyn Watson. Då vet vi lite mer om henne, så vi måste försöka leta reda på dem, både eleven och läraren och främst av allt prinsessan Aurora. Sätt kurs. Så där, det här blir bra. Nu har jag satt upp lite blommor, precis som prinsessan ville ha, och röda mattan är strax klar. Perfekt. Var det något mer? Just det, inbjudan. Det måste... Skriver inbjudan till alla prinsessor och prinsar. Får se Belle och Adam. Tiana och hennes. Aladdin och Jasmin. Askungen och prins Charming. Ja, så, och där. Så, jag tror det var alla. Skicka. Ja, jag tror det var alla. Åh, vackert.
Det är här då i baren. Och jag ser att hon skriver in inbjudan. Och precis som jag vill ha det. Vackert och som en riktig bal. Och hej. Åh, hej. Är du som är prins Philip? Ja, det stämmer. Jag är prinsessan Auroras tjänsteflicka. Ska du vara med på balen? Ja, det har jag kommit för. Ja, men då släpper jag in dig. Tackar. Ja, hej prinsessan. Jag heter... Blir du full av glädje när jag kommer? Vi har ansökt oss till balen här. Vem är du? Jo, jag heter Christian och det här är mina kompisar. Så att vi har ansökt oss till balen och ja. Är du en prins? Ja, jag är en ny prins. Från? Ja, från ett annat dolt kungarike. Några mil bort. Ja. Och du har kommit för att se Aurora och Philip? Ja. Spal. Ja. Förberedelse. Ja, absolut. Det ska bli jättekul. Okej. Okay. Ja, men det är bara att ställa dig med de andra. Har du någon prinsessa med dig? Någon partner? Nej. Det har jag inte, jag har ingen än. För jag är ny prins son, som du vet, så att jag har ingen än. Så att... Okej, men du är välkommen ändå. Tack så mycket. Så. Då har vi i alla fall ett försvarssystem. Ja. Vad heter det? Jag tror att Aurora har gått till slottet, det tror jag. Balen där med hennes prins Philip. Ja, men hoppas inte Aileen förstör, för nu hoppas jag verkligen inte. Jag har ju precis rädda henne. Mm. Så, men vad ska vi göra om Aileen kommer? Om vi inte har vårt försvarssystem förstörs och så här så... Har du någon plan? Nej. Vänta. Jo, jag har en plan. Vi gömmer oss. Vi väntar tills vi har utlöst alla fällor och sen tar vi honom. Ja. Skolan. Snubbeltråd. Vem har lagt ut den? De säger något så här försvarssystem. Säkert har de gjort det. Jag borde ha kollat. Ja, just det. Vad gör du här? Det är min skola. Eller jag jobbar här. Ja, och de vill jag flytta dig nu. Nej. Vad tänker du göra? Jag och mina vakter är borta. Jag tänker ta fast dig. Och hur hade du tänkt att du ska göra det? När jag har flera... Vad mina vakter är? Jag har lite hjälp. Där. Och där. Skit på dig. Mm.
slår inte huvudet. Vad har hänt? Vad har hänt? Prinsessan, vad har du gjort illa dig? Nej, jag tror jag bara har gjort illa dig typ. Okej, okay, men ja, vad hände igen? Jag minns ingenting alltså. Vad hände? Ah, shit. Vad har hänt här? Vart? Så. Lägg den ner. Till fotens olja. Nu låser jag. Jag ska hämnas på den där eleven, läraren och ja, alla elever på skolan och alla i slottet och främst av Aurora. Vakter, har de inte låst in här? Kom hjälp mig. Sticker nu. Ni att det var slutet på den här historien. Då hade ni fel. Ni är välkomna till säsong 2.